Bianca Ingrosso skräcknat, livrädd efter hemska händelsen. Bianca Ingrosso har tidigare talat om hur stressad hon är och om hur det påverkar hennes psykiska hälsa, men nu tycks problemen nått nya nivåer. På sin Instagram vittnar hon om en skrämmande händelse natten till fredag. "Jag har aldrig varit så här rädd", skriver hon. Det är ingen hemlighet att Bianca Ingrosso brottats med stress och psykisk ohälsa. Nyligen sa hon i ett avsnitt av tv-programmet Wahlgrens värld att hon drabbats av en panikångestattack i samband med ett möte där hon kände sig förminskad. Hon beskrev upplevelsen som mycket skrämmande och sa att hon trodde hon hade tendenser till utmattningssyndrom. "Jag har ju trott att jag fått panikångestattacker förut, men det har ju snarare varit att jag bara gråtit och gråtit hejdlöst. Men igår var det bara att jag egentligen bara skulle försvara mig typ, och då var det som att hela min kropp stängde igen", sa hon om upplevelsen. Mamma Pernilla Wahlgrens oro för dottern. Biancas mamma, Pernilla Wahlgren, uttryckte sin oro när dottern berättade om upplevelsen och uppmanade Bianca att ta hand om sig själv och dra i handbromsen. Något som Bianca faktiskt tog till sig och bokade i vintras in sig på en vistelse på meditationscentret Bara för att prioritera sin psykiska hälsa. Men nu verkar stressen återigen ha blivit för mycket för den 30-åriga entreprenören. Strax innan klockan 4 på fredagsmorgonen postade hon en story på Instagram där hon skrev att hon drabbats av fruktansvärd sömnparalys hela natten och att upplevelsen var mycket skrämmande. Bianca Ingrosso om sömnparalysen. "Sömnparalys hela natten, om och om igen. Jag har aldrig varit så här rädd för att sova", stod det i inlägget som var skrivet på engelska. Sömnparalys uppstår när kroppen i samband med sömn blir tillfälligt förlamad, men den som drabbas sover inte helt utan vaknar till och kan röra på ögonen, men inte kroppen. Ofta upplever man utöver förlamningen även hallucinationer, till exempel att det är någon i rummet. Man kan heller inte prata och kan ha en känsla av att inte kunna andas, vilket orsakar rädsla och panik. Sömnparalys kan drabba alla och behöver inte vara ett tecken på sjukdom, men det finns ett samband mellan exempelvis ökad stress, sömnbrist eller hög alkoholkonsumtion.